Du lyssnar på Fasciaguiden, en podcast om kroppen, om ny forskning och om en förändrad syn på hälsa, värk och smärta. Jag heter Axel Bolin och sitter här idag tillsammans med Hans Bolin och med Per Johansson på länk. Hej! Hej! Jag har jobbat med det här i 14 år nu. Och jag kan säga att det inte varit lätt. Och ambitionen har alltid varit att ge kunskap om kroppen på ett enkelt sätt. Få människor att förstå potentialen i dem själva. Hur man kan bli mycket, mycket mer av det man är. Och att hjälpa människor att må bättre. Det är liksom det vi har försökt göra i 14 år. Och jag kan säga att det är intressant när man är i en period som det har varit nu de senaste åren. Att det har varit ganska tufft. Alltså i omvärlden har varit mycket som har hänt. Det har varit krig och elände, inflationer och elkriser. Och alltså räntehöjningar och allt möjligt. Och det är ju en tid av utmaningar. Och då undrar jag så här, varför i hela friden fortsätter jag? Alltså trots allt det här, trots allt som har varit, varför fortsätter jag att kämpa, varför fortsätter jag göra podd? Alltså för jag kan säga att jobba inte lite. Jag lägger inte lite energi på det jag gör för någonting. Och vi satt och tittade på det här med Swedish Fascia Convention och insåg att vi har sagt allihop att alltså det här, om det här blir av, vilken grej det skulle kunna vara. Alltså vilken milstolpe i hela förståelsen för kroppen det skulle kunna vara. Men alltså det är ju inte lätt. Det är ju ganska tufft. Och då tänkte jag fråga er, för att det svåra egentligen är att vi ska vara i november, ja. Och vi ska ta beslut om vi ska köra inom en månad. Och vi har sålt inte så många biljetter än. Och man vet att man kommer inte sälja biljetter för en augusti-september. Så hur gör vi för att klara, ska vi göra konventet? Och vi kanske måste ställa in det därför att vi inte har sålt tillräckligt mycket biljetter. Eller måste vi hitta folk som kommer med och tycker att det här är skitintressant. För det är faktiskt jätteintressant ur många olika perspektiv. Men det är ju, vi har gjort det här på... Egentligen har ju ni gjort det på uppstuds. Ja, ja, och på blindtro. Alltså, vi trodde ju att vi skickar ut till... Men nu ska ju Pollack vara med i Aftonbladet. Alltså Aftonbladet TV. De har köpt den intervjun. Och det tycker jag är skithäftigt att Aftonbladet som är en populär... Det var igen, vad kallar man de här tidningarna förut? Kvällstidningar. Precis. Ja, just det, var en gång i världen. En gång i tiden var det en kvällstidning. Ja, det kom kanske inte, men det hette ju kvällstidning. Man köpte kvällstidning i alla fall. Och de ska ta den här intervjun med Gerald Pollack där han berättar om vattnets fjärde fas. Och det är ju kanske det svåraste egentligen att gå in och prata om fascia, det är vattnets fjärde fas. För det blir ju folk alldeles konstiga i skallen. Jaha, har vatten en fjärde fas? Det tycker de är jättemärkligt. Så det är kanske det mest spektakulära sättet att prata om livet är i vattnets fjärde fas. Egentligen. Men det har de min appa på. Så jag ringde i alla fall, jag skrev till en jag och det svåra egentligen att det gäller bara att några tycker att det är jätteintressant. Så jag skrev i förrgår till en kompis med som är journalist. Som vi faktiskt frågade 2014, hur tar man sig in i pressen? Minns du det? Mm. Och han har nu fått erbjudandet att sluta så att han är tjänstledig. Och han skrev så här, haha, hur roligt. För jag skrev om att han ska göra någonting av det här med Swedish Fascia Convention och den levande kroppen och fascia databasen. Så jag skrev tillbaka till han igår, vill du vara med? Du vet ju hur pressen fungerar. Det finns jättemånga uppslag. Så jag gjorde ett jättelångt mejl. Alltså det var ju säkert allt på en gång. Alltså så här. Men sen så när jag skrev det tänkte jag, orkar han läsa det där? För det är säkert... Det är så jädra mycket information. Men jag tänkte jag skjuter på honom på en gång. Sen ska jag gå tillbaka. Du, om du har lust så kan du få hjälpa oss med Swedish Fascia Convention. Vi behöver en presssekreterare som kan press. Och det var då tre rader istället. Får vi se om han svarar. Så att jag tror att det som är intressant är ju att jag tänkte skriva om livet. Alltså fascia är ju livet. Och vatten är liv. Och vi kommer ifrån två celler. Sen blir en jädra massa celler. Och det är också svårt att förstå embryologi. Men vi har ju forskare som ska vara med som inte kunde komma. Som är forskare på fascia och embryologi. Så det som är fascinerande det är ju att om vi ser på livet ifrån det här sättet. Då kommer vi se på ett annat sätt på kvinnan och barnet. Vad är barnets rätt att få egentligen? Om vi ser det ifrån ett fascia perspektiv. När vi skrev nu att det finns ingen sax på savannen så då tog vi upp egentligen vad Camilla skriver den. Det tog vi upp i någon podd som var alldeles nyss. Men du får inte flytta en häst 6 veckor innan förlossning. Men du får flytta en människa i taxi
Så att det är mer förlossningar i taxi än det hemförlossningar. Och ändå diskuterar man farligheten i hemförlossningar på tv istället för att diskutera farligheten i taxiförlossningar. Farligheten i taxiförlossning. Ja. Så att perspektiv, de blir så konstiga. Istället för att om man tittar på livet utifrån ett hästperspektiv, så rör inte stoet. Du får inte ens byta bås. Enligt lagen får du inte göra det. Sex veckor innan förlossning. Eller vad heter det? Strängare lagar gäller hästar än människor. Ja, det är det. Det är det. Så att det är det som jag tror att det är så. Jag tror att det som är grejen, egentligen det vi gör egentligen, försöka kommunicera det, det finns inget sax på savannen. Det är hur gör djur, vilda djur, och hur gör vi? Och så ser man dissonansen som finns. Så att jag tror att det som är Swedish First Convention, där man har, de är ju helt olika de man bjuder in. Om vi får någon till som kommer så blir det kanske ännu tokigare. Men det är ju, de som är med är ju specialister på sitt område. Och det som de tycker är intressant, vänta, om vi pratar ihop, vad händer då? Vad händer om vi... Poängen med den här Swedish Fascia Convention, det är ju att koppla ihop dels som föredragshållare och de som och samtalar på scen, men också med alla som kommer dit. Ja. Koppla ihop då människor som verkligen tänker lite annorlunda om saker och ting, men mycket, mycket välgrundat. Inga påhitt, inga fria flummerier, utan verkligen otroligt välgrundat, men ändå fullständigt häpnadsväckande intressant och nytt för de flesta. Och är det någonting som skulle behövas nu i vår tid, som håller på att bli lite väl deprimerad, tycker jag, så är det väl att få veta på riktigt att nej, men det tänks och görs faktiskt väldigt intressanta, annorlunda saker som har en förmåga att sätta igång helt andra perspektiv, helt andra handlingsmöjligheter. Inte bara i så kallade vård- och behandlingssammanhang, utan överhuvudtaget. För här handlar det om hur tänker man egentligen så kallat innovativt och nytt i den situation vi befinner oss här nu i olika, framförallt västerländska samhällen, men praktiskt taget globalt. Jag tror att man ska underskatta den impact som ett event kan ha på hela ens liv. För jag har varit med om, alltså framförallt några exempel som var helt, alltså det hade varit livsförändrande för mig. Dels så var det 2016 när du, Hans, skickade iväg mig och Ivar till Phoenix, Arizona. Vi tänkte så här, vad ska vi dit och göra? Men du sa, det är bra att ni åker och ser vad de gör för någonting. För jag jobbar med ett amerikanskt bolag inom, som hjälpte till att automatisera saker för entreprenörer. Bygga system för att göra det enklare att driva företag. Jaha, och så kommer vi dit. Och det första var att när vi var då i ett rum med 3000 entreprenörer, så såg vi att det är inget fel att vara som vi är. Alltså det är inget fel att vara entreprenör. Det är inget fel att vilja förändra saker. Det är inget fel att vilja bygga upp någonting. Det är inget fel att, för att är man i Sverige så kan man ibland få känslan att det är det. Att det liksom, jaha, du driver eget. Nej, men jag är entreprenör. Jag driver inte eget. Jag försöker bygga upp någonting. Och den frustrationen ibland att vara ensam om någonting. Och så får man se att det finns 3000 andra som är galnare än vad vi är. Och det vi fick med oss därifrån förändrade hela vår verksamhet. Alltså jag tror vi ökade försäljningen med 600% för det vi lärde oss på en annan konferens. Så året efter tog vi med oss hela bolaget dit. Och då fick ju alla andra uppleva samma sak, att vi inte är galna. Och då gjorde vi tog jätteintressanta beslut på den konferensen. Det var beslut som egentligen lett till det vi gör idag. Vi formulerade visionen, det vi pratar om nu, att hjälpa människor att förstå upp sin fulla potential. Vi formulerade vart vi är på väg någonstans, och att det är faktiskt okej att våga drömma om att förändra hela världen. Alltså med det vi håller på med. Att få fascia och slå igenom överallt. Det var ju det som var tanken då. Och det intressanta är att då var vi på ett annat event 2020 som var digitalt, för det var ju nedstängt då. Och då fick vi se att det fanns människor över hela världen som under pandemin, under de svåraste tiderna, bestämde sig för att hitta helt nya möjligheter och totalt gjorde om hela sina verksamheter för att möta nya krav och hitta ett annat sätt att göra det på. Och under det eventet så hittade vi kontakter med människor som löste. Vi kom dit med 10 stora problem och kom därifrån med 2 lösningar på alltihopa. Och det finns någonting som händer när man ses i samma anda. För någonstans är det så här, tror du på människor? Jag tror på människor.
Och om jag tror på människor och man parar ihop människor, det kan hända helt magiska saker. Så att det finns någonting häftigt med att ses, att folk som vill samma sak ses. Mm. Det vi egentligen gjorde med, när jag höll på med utmärkelsen Svensk Kvalitet på 90-talet, så sa man att vi åkte, jag och min syster åkte iväg till ett konvent som handlade om hur man drev kvalitetsarbete i USA. Alltså kvalitet, total quality management, det är allting. Och det efter USA så berättar man allt. Man berättar allt man gjorde. All information är fri. Och då var ju vi från svenska, ska man inte hålla saker hemligt? Nej, nej, Sean. Alltså om vi berättar att vi är på väg, vi kommer ju förändra. För ständiga förändringar, ständiga förbättringar, det är det bygger på i bolag. Om man inte förbättrar och förändrar så blir det ingenting. Så det vi egentligen har gjort, alltså egentligen så, vi började med Farsaguiden 2020. Och precis då kom pandemin. Och vi har lagt ner jättemycket, vi har lagt ner miljoner på att sprida information om fascia. Kanske många miljoner. Och allting är fritt. Det finns ingenting i fascia som kostar pengar. Alla lyssnar på, det kostar ju pengar att spela in. Allt vi har skrivit, det kostar pengar att göra. Det kostar pengar att ta fram forskningsdatabaser. Allting är fritt. Därför att jag tror att ju mer folk förstår och ju mer folk, de som vill, kan samarbeta och dela information, det är då man kommer att få helt nya sätt att se på saker och ting. Och det sa, jag satt och lyssnade på igår på ett konvent med en kille som heter Dr. Shiva, som tog fram ett sätt hur man tittade på systematiska sätt att se på komplexa system. Och han menar att egentligen så en del sjukdomar som finns, där finns det mikroprocesser, det är några saker som är fel i många sjukdomar. Så om man tittar på de små processerna, hur de kan tillsammans bilda olika typer av sjukdomar, så kanske alla sjukdomar är nästan samma sak. Det menar Karl Offors, jag sa att nästan alla västerländska sjukdomar, det är diseases of civilization. Alltså, ja, eller om du tar avsnitt 52 som handlar om mitokondriell dysfunktion, som Camilla pratar om, så att om mitokondrierna i varje cell har för låg energiproduktion, så kommer det ställa till problem med hela kroppen. Och då ser man ju perspektivet, vad det är intressant att se. Så jag tror att det som är, beroende på vilken publik vi får. Får vi publik som är precis som vi gör när vi har våra möten, som är öppna och som kan vara med och ställa frågor och komma upp med saker och ting, så kan vi få enorm dynamik. Och spelar vi in det där, så kan vi få någonting som finns, som även för de som inte är med på konventet, så kan vi vara intressant efteråt. Därför att vi kommer få enormt mycket kunskap och kommunikation och kunskapsspridning mellan de här grupperna som finns, som är med. Och det tror jag kan vara jättehäftigt. Det är väl som, vad sa en av, Gimbert har ju hållit på i 25 år. Äntligen någon, 30, äntligen någon som pratar om levande kroppen. Och det tror jag Pollack också har gjort. Han har hållit på i alla fall också 30-40 år. Ja, men ni ska se mejlen vi får från dem. Alltså de är så sugna på att med. Det var en annan kille som heter John Sharkey som har bjudit in nu. Som, kom han eller? Vi har inte fått svar om han kommer än. Han var väldigt sugen på det förut i alla fall. Och han sa att alltså, det här är så rätt i tiden, det här ligger helt i, jag ska sprida det här till alla mina kanaler, jag måste berätta om det här, för det här är att just ha fokuset, att just ha fokuset på den levande kroppen, på att titta på, för det som är intressant med fascia som perspektiv är att du tar hänsyn till allting på en gång, är att alla faktorer blir viktiga, och då blir inte en studie om det här eller en studie om det där lika intressant, utan det blir hur allting påverkar allting. Och det som jag är mest spänd på, det är de frågor vi ställer till de som är där och hur de svarar på dem. Därför det kommer vara frågor som de inte har fått i offentliga sammanhang på det sättet. För vi kommer inte fråga om vad säger din forskning, utan vad är dina insikter från dina år i det här fältet? Och det i sig kan öppna upp för andra intressanta. För jag tror att till exempel Gimbert är väldigt insatt i Pollacks forskning. Men är Gimbert insatt i Pollacks insikter? Och det ska bli spännande att se vad som händer om, för det är en annan typ av samtal. Ja, av allt det ni har sagt nu så följer en sak slår det mig som jag tror är extremt viktig att förstå för den som både kan och bör vara intresserad av det här eventet, är att okej, det heter Swedish Fascia Convention. Jaha, det handlar om fascia. Ja, det låter, ja, okej, ni säger att fascia är väldigt allmängiltigt och intressant från alla möjliga perspektiv och så vidare. Men det låter liksom lite speciellt i alla fall. Jag tror man behöver förstå att det centrum för hur vi har lagt upp hela det här eventet,
och tanken bakom inbjudan och tanken på vad som händer under eventet är att just konfrontera originella nytänkare inom sina fält med varandra. Och vad gör det för publiken? Jo, det gör att det här kommer inte att handla, det kommer handla om fascia. Det är centrerat kring fascia på ett sätt, men det kommer långt ifrån bara handla om fascia. Mm. Och för att om man får ett nytt, annorlunda, omedelbart, relevant, levande perspektiv på sin egen kropp, så är det inte långt från insikten att vad jag än gör, vad jag än jobbar med, vad jag än egentligen strävar efter att åstadkomma i mitt liv som kan förbättra, inte bara för mig själv utan för andra och allt med alla möjliga saker i samhället, så är det jag själv som levande kropp som gör det där. Så att om jag får ett annat perspektiv på mig själv, så kommer jag också få mycket lättare och faktiskt utöva eller praktisera annorlunda perspektiv på vad det än är jag sysslar med. Om jag sysslar med utvecklingsfrågor eller strategifrågor, innovationsfrågor inom olika sammanhang, så handlar det alltid om att koppla ihop nya idéer på oväntade sätt och komma på saker som ingen riktigt har tänkt innan. Och det spelar ingen roll vilket specialiserat område det här egentligen relaterar till. Det finns en massa gemensamma drag för allt nytänkande, allt originellt tänkande, all innovation. Så det här är ett event som är egentligen relevant på det sättet också, inom områden som till synes går långt utöver fascia i sig, men där alltså fascia perspektivet hjälper till att förankra det här i det liv vi lever tillsammans. Mm. Och där är ju centralt för eventet är ju det här dokumentet Fascia och levande kroppen och kursen Fascia och levande kroppen som ingår när man köper en biljett, och filmen då som jag tagit fram nu, animationen om den levande kroppen. Men det jag tror många kanske inte tänker på är att en central del i den kursen är hur man lär sig para ihop den teoretiska förståelsen med den erfarenhetsbaserade kunskapen med den principiella förståelsen. För där har ju du och jag pratat jättemycket Per i alla våra telefonsamtal om vad det innebär att tänka principiellt och att jaga principer, att leta efter principer. För att en princip, om den är sann, funkar överallt. Precis. Och det gör att lär du dig att tänka principiellt på ett ställe, så kommer du ha nytta av den förmågan på ett annat ställe och ett annat ställe och ett annat ställe. Och det intressanta är att jag har pratat med jättemånga människor som applicerar det här, men kanske inte är 100% medvetna om att det är det de gör. Därför de förstår, jag pratar mycket entreprenörer nu som har byggt verksamheter i olika branscher. Har man byggt verksamheter från olika branscher, så vet man ungefär vad det är som behövs för att göra det på olika ställen. Och det är en principiell förståelse för vad som händer under tillväxt. Och det spelar ingen roll om branschen är det eller det, för det är samma typ av principer som går igen överallt. Om du förstår flödet till exempel. Så flöde kan ju vara att jag ska få mer flöde i kroppen, och har jag mer flöde i kroppen så blir jag mer levande och då mår jag bättre. Men det kan ju också vara att man ser flöde i ett samtal eller flöde i ett möte eller flöde i ett bolag eller flöde i vad som helst. Alltså principerna går igen överallt. Och lär man sig tänka så och få på riktigt, då blir det mycket lättare att ta sig an väldigt mycket i livet. Det blir ju annorlunda. Ja, och just därför som jag sa är innehållet och potentialen i det här eventet och den sorts människor som kommer dit relevant utöver den som bara är intresserad av, vilket inte är bara i och för sig, men alltså det är relevant utöver det som man normalt förknippar med kroppsliga ting, om man säger så. Sen kommer man ju också få vara med och testa och se hur och få behandling och se hur reagerar. Det glöms inte bort. Kroppen glöms verkligen inte bort. Hur reagerar kroppen? Och det som är häftigt egentligen, jag tror att det när man måste förstå, jag hade nyss en idrottsman som jag behandlade förra veckan som hade gjort 16 weeks of hell och han var sned. Och så balanserade kroppen på en ganska kort tid. Var 10 minuter så var han helt annorlunda. Han tyckte det var skithäftigt. Jag gjorde samma sak med, det är en ganska rolig historia för det, vi hade Anders Limpar, Axel och Ivar, de gillar ju Arsenal. Och jag skiter ju det, jag är från Norrland, jag bor inte i London. Och så sa de så att Kim Källström, han är skadad.
du måste fixa det farsan. Ja, men hur ska jag kunna göra det? Så i alla fall jag fick tag i Anders Limpar, för han har ju spelat för Arsenal, och så behandlade han. Och han tyckte det var skithäftigt, fast han kände fel person i Arsenal. Så han kände personen som var fysio för de som var friska, inte för de som var sjuka. Så jag träffade fysion för friska, inte för sjuka. Och i alla fall, men det roliga då åkte han iväg till OS i Rio. Limpar var det, han kanske kommenterade fotboll eller vad han gjorde där. Och sen så hade han då träffat på flygplatsen när han åkte dit, hade han träffat en ingenjör som höll på med vad heter man, fota barn med ultraljud. Det han gjorde, han hade hittat ett sätt att förbättra kvaliteten på ultraljud. Och det var skitstort i Japan, så han kunde visa ansikten, alltså förbättra bildkvaliteten. Men han var skitintresserad av fascia. Och han var ingenjör. Så jag träffade han. Han läste allt. Alltså allt om fascia. Om död fascia. Och så visade han hur det ser ut när du, alltså hur kroppen ser ut, vad kroppen balanserar. Och så sen visade hur man kunde balansera om det. Och han har bara studerat hinnorna. Alltså döda saker. Men så att du lever, så jag. Det händer saker hela tiden. Det svåra egentligen var att han hade, och det är det som är så, när, som du säger, att förstår man helhet och principer och flöde, då kan man också förstå att kroppen bygger om väldigt fort. Och det kan hända saker och ting. Det som var intressant med den historien som jag hade, är att han var den mest pålästa jag träffade hela mitt liv om fascia, och han var ingenjör. För att han tyckte att system var intressant. Så ingenjörer som förstår flöden och principer och komplexa system kan vara intressant också i de som kom hit och var med och tittade på det. Absolut. Därför då får man se saker från andra saker. Alltså, jag tror till och med de som håller på med att bygga system. Alltså IT-system. Alltså, För det hade han, när Dr. Shiva berättat, han hade det som exempel på att man har olika layers, alltså olika lager som finns, hur det egentligen funkar, och kommunikation och jag tror han menar grejer också med som vi håller på med start och stopp, programmeter för sekvenser. Vad kallar en process? En process startar med, och så är det ut på output. Och han menar att cellens kommunikation är så. Ja, men det är det som är intressant, att principerna går igen överallt, och när man börjar leta efter dem, så alltså när jag är ute och går i skogen så tittar jag efter principer. Alltså, för att det finns ju, det som är i min kropp är ju också i människors beteenden, är ju också i naturen, är också i, så att det finns ett enklare sätt att förstå världen på om man tittar genom principer. Sen är ju det är ju ett enklare sätt att förstå den extremt komplexa miljön som är, och det har ju du mycket från ekologin också, Per, att det finns saker som går igen, och det här gäller ju, så ju mer du förstår av din egen kropp, ju mer du förstår hur saker faktiskt fungerar, hur ta det här med, man pratar om decentralisering som ett sätt att förstå dels hela kryptobiten, men också hur man ska driva små verksamheter, även sådana saker som hur ett företag absolut fungerar bäst, alltså vad som är, för när jag läste management så handlar det mycket om vilken typ av organisation är bäst. Och det var små team om 5 med stort ansvar. Men om du tittar på kroppen så är det ju samma sak där. Då är decentralisering i kroppen. Så att det är inte så att den hierarkiska centrala hjärnan säger åt kroppen vad den ska göra överallt, utan det är väldigt mycket självbestämmande ute i cellerna, på samma sätt som det är i fungerande samhällen. Så att det är väldigt mycket som går igen om man ser det, om man ser de principerna. Jag tror att det är det Neil Thiel säger, när han sa att om vi bara hittar ett annat sätt att förstå saker och ting på, så kommer vi förstå varandra på ett annat sätt. Då blir det inte österländskt och västerländskt, utan blir det helhet på ett annat sätt. Och det här som på frågan då, varför jag efter 14 år av motstånd och kamp fortfarande håller på, så det finns ett sånt enormt hopp i det här. Alltså det finns ett hopp om att det skulle kunna vara helt annorlunda, därför att, och det är bara att titta på som hur snabbt kan förändring ske, hur snabbt kan saker hända. När du förstår potentialen och ser hoppet, då blir hastigheten som förändringen sker, det kan gå väldigt, väldigt snabbt. Det kan gå extremt fort från att man kommer på någonting till att saker finns, om man tror det och just har det här öppna sinnet och släpper begränsningar. Och jag tror att det är så många inte riktigt vet om. Alltså vad händer? Det som är intressant med fascia är att det blir en ny spelplan.
Och på den spelplanen så är det jättemånga av de gamla reglerna som inte gäller längre. Eller de reglerna kan man gå förbi, eller de reglerna är annorlunda. Vilket gör att man kan titta på allting med nya ögon. Mm. Och när man tittar på saker med nya ögon så är det, det var någon som sa så här, det var någon övning. Om du fick bygga om hela samhället idag med allt vi har lärt oss de senaste 300 åren, hur skulle man bygga det då? Och det är ju så här, men det, samhället finns ju inte dit. Men med farsa blir det lite så. Om du får bygga om allting som finns, fast med det här som spelplan, med det här som förutsättningar, vad händer då? Ja, fast jag tror att det som också är intressant med det är att det bygger på alltså det man måste förstå att mycket av forskning är väldigt fragmentariskt. Det är väldigt specialiserat. Och vi skrev den här artikeln, det finns ingen sax på savannen. Så bara Kajen titta på den som är barnmorska som har förlöst, var det 2000 personer. Och så att den starkaste person som någonsin har varit du, den är du föds. Alltså du är toppform då. Alltså sen är det 80, 90 år degenerering. Du kommer aldrig vara så fit som det är just när du föds. Och det som är häftigt med det är så. Alltså det är så enormt mycket kraft och det är så mycket som du ska göra. Du ska gå ifrån att andas med alltså andas för luft till. Du har ju fulla andas luft. Andas vatten. Andas och vatten, andas så luft. Ska du andas i luft. Och så sen så ska du... Och du ska göra på en minut typ. Det på en gång. Ja. Så det är så enormt mycket kraft i ett nyfött barn. Och det är de vi är. Och det är därför det finns så... Hon menar att hon har varit med alla sådana här förlossningar och sett, så ser hon, då ser man livet. Hur ser livet ut? Hur viktigt är det att få rätt start i livet? Hur viktigt är det att bli accepterad för den man är? Hur viktigt är det att få upp, alltså känna närhet? Hur viktigt är det att mamman ska förstå hur fantastiskt det är? Mm. Och det som är häftigt, och just det här med att förstå att du är ett mirakel. Mm. På riktigt. Det är det som jag tycker, som jag sa att när jag var med och sådana, att det kan verkligen förändra sättet att se på... Så farsia är ju ett mirakel, vi är ett mirakel, men det är ett anatomiskt mirakel, det är inget fjant, utan det är som hon säger, Vibeke, det är pure anatomy, det här är som vi ser ut, det här är som vi är. Och det är det som jag tycker är häftigt när jag ser någon att de har ju tittat, det sa ju alla, Jill Hedley, han har ju tittat någon 90-åring som hade en livmoder, såg ut som en 18-åring, det var ingen skillnad på det, så att vi är helt dynamiska inuti, vad är det som gör att vi skrapplar till utanpå? Vad är det som gör att vi inte är levandes hela tiden? Och jag tror att det är det som är, förstår man det, då förstår man att man kan vara 90 och potent. Mm. Man kan vara... Jean-Claude Gimbertot och Gerard Pollack är gamla. Ja. De är jättegamla. Ja. Och jag känner folk i deras ålder som har checkat ut. Men unga och engagerade som barn. Alltså ja. De är som fyraåringar. Ja. Och jag måste bara säga, för det här är en sån här... vi har ju pratat mycket om att ju mer levande du är, desto bättre för din fascia. Så att det finns ju en hälsofördel i att vara så mycket som möjligt som person. Och jag tänkte bara så här, Per och Hans. Har ni någon gång det senaste året när ni tar på er ert favoritklädesplagg skrikit av glädje över att ni fick ta på er ert favoritklädesplagg? Nej. Har ni gjort det någon gång? Nej. Minns du någonsin när du gjorde det sist? Nej, men jag kan göra det av andra skäl. Min dotter då, hon tycker jättemycket om en speciell typ av klänning med Disneys Frost på sig. Det är Elsa och Anna på den sådär. Hon hade inte haft den på några dagar. Och så sen så tar hon, nu får du ta på den. Ja, säger hon. Och så sen tar jag på den. Och hon bara, Elsa glädjig! Bara skriker av glädje i hela kroppen. Alltså hon blir så överlycklig över att ta på sig ett klädesplagg. Och jag tycker att det var någonting väldigt häftigt i att bara ha en sån... Jag kan inte minnas när jag var så överlycklig till någonting överhuvudtaget. Alltså på den nivån. Mm. Och så där är ju alla barn. Alltså de är ju så otroligt... Det är så, känslan är så mycket... Mm. Alltså framförallt när de är där. Alltså 1, 2, 3... Någonting händer ju att vi inte får vara så glada över att man tar på sig ett klädesplagg. Och det är också någonting som jag tycker att fascia har hjälpt mig att förstå. Det har hjälpt mig att se på barn på ett annat sätt. Att se på, även nu när grannbarnen börjar vara mer och mer i vårt hus, som leker ihop och det finns en annan typ av liv och rörelse runt omkring. Jag har en annan tolerans för barn för att jag har börjat ta till mig fascia. Mm. Jag ser på livet på ett annat sätt. Ja, men alltså det som är intressant med det som är de som plockar ihop. Vi har ju, alltså Thomas Leve som kommer, han är ju specialist på näring.
och titta vad vi behöver för någonting. Och förstår man det, att förstår man vad vi utsätts för och vad vi behöver för någonting, så blir det mycket mer intressant att se hur kan man hålla sig frisk, hur kan man leva längre genom att göra andra saker. Så jag tror att det tvärvetenskapliga man kan få, fast de egentligen inom samma vetenskap, fast ändå inte, så kan man få fram ganska mycket intressanta diskussioner. Och det är utifrån, jag tror att det är utifrån de sätten att se som man gör, så som det händer någonting. Tror jag. Det är då man kan få spin-off som kan hända någonting. Och då kan folk gå hem med några nya idéer eller nya saker som finns. Det viktiga egentligen, det tror jag, att vi behöver hjälp med att sprida det här till så många som möjligt.